välkomna till den här föreläsningen i avtalsrätt del 1, det vill säga om avtalets ingående. Mitt namn är Ludvig Trana, affärsjurist och föreläsare på Rosleck AB. Vi ska nu titta på avtalets ingående. Ni kan fundera på, har du, ni någon gång ingått ett avtal? Vad är egentligen ett avtal och hur ingår man detta? Det vi ska komma ihåg, om ni sett filmen om introduktion till juridik, så är det att det här är utgångspunkten att vi har en förmåga att ingå avtalet. Det vill säga att rättssubjektet har rättskapacitet och en rättshandlingsförmåga. Vi måste ha rättshandlingsförmåga för att avtalsrätten överhuvudtaget ska bli aktuell. Utgångspunkten är avtalslagen, vilken benämns lag om avtal och andra rättshandlingar på förmögenhetsrättens område. Den här lagstiftningen är från 1915 och har SFS nummer 1915-218. Utgångspunkten. Pacta sunt servanda. Avtal ska hållas. Detta är grundsten, grundpelaren. Det mest väsentliga inom hela avtalsrätten. Pacta sunt servanda. Avtal ska hållas. Utan denna princip, om vi skulle tänka oss att avtal inte behöver hållas, vad skulle meningen vara med att ingå ett avtal? Utgångspunkten är alltid att avtal ska hållas. Vi har vissa ventiler som vi kommer att prata om i del 3. Hur vi ska komma runt det. Men grunden är ändå, pacta sunt servanda, avtalet ska hållas. Har man ingått ett avtal, då ska man svara mot det avtalet. Uppfylla vad som förpliktigas av mig som avtalspart eller kontrahent, som man också kan säga. Så, pacta sunt servanda. Det är en av de viktigaste grundpelarna ni måste ha med det. Det är en mycket viktig utgångspunkt för ett fungerande samhälle. Tänk er själva. Ni betalar för någonting i en butik. Ni ingår avtalet. Ni beställer en vara. Hur hade ni upplevt det om er motpart inte var förpliktad att leverera någonting i enlighet med det här avtalet? Detta hade ju resulterat i ett icke-fungerande samhälle. Därav så är det väldigt väsentligt, essentiellt, att avtalsparterna är förpliktigade att fullborda det här avtalet. I enlighet med pacta sunt servanda, avtalet ska hållas. Vi ska börja med lite terminologi. Vi har anbud som egentligen är starten på allt detta. Anbud innebär en bindande viljeförklaring. Den här viljeförklaringen kan bestå i en offert där aktiebolag X erbjuder att sälja vara Y för 100 kronor till ett annat företag eller en kund. Det skulle också kunna vara om jag mejlar till min kompis och frågar om den vill köpa min gräsklippa för 900 kronor. En bindande viljeförklaring är ett anbud. När jag utfäster ett anbud så är jag bunden till det. Vi kommer till innebörden av det här. Accept. Motpartens viljeförklaring. Svaret på anbudet. Skulle kunna vara om jag lämnat anbud till min kompis. Vill du köpa min gräsklippa för 900 kronor? Då har jag lämnat ett anbud. Min kompis å andra sidan svarar. Lämnar en accept. Och säger, ja, jag köper gärna din gräsklippa för 900 kronor. Pacta sunt servanda. Avtal kommer till stånd när anbud och accept stämmer överens. Detta är viktigt att komma ihåg. Jag är bunden till mitt anbud. Säger jag till min kompis, vill du köpa min gräsklippa för 900 kronor?
Vill denne det, då är jag bunden att sälja gräsklipparen för 900 kronor till min kompis. Om jag får ett svar som stämmer överens med mitt anbud, det vill säga att jag köper din gräsklippare för 900 kronor, då stämmer anbud och accept överens och vi har ingått ett avtal. Vid det fall anbud och accept inte stämmer överens, då föreligger inget avtal. Förfarandet skulle kunna se ut som så att jag frågar min kompis, vill du köpa min gräsklippare för 900 kronor? Min kompis säger, jag kan köpa din gräsklippare men för 500 kronor. Anbud och accept stämmer inte överens, vi har inte ingått något avtal. Vi har ett exempel här som ni kan läsa vid tillfälle. Den vanligaste typen av avtal är något som vi kan benämna som konsensualavtal. Det vill säga avtal utan formkrav. Detta avtal kan ingås muntligen eller skriftligen. Vi behöver inga vittnen. Inga formkrav finns. Å andra sidan har vi formalavtal. Vid formalavtal så föreligger formkrav för att avtalet ska anses så som giltigt. Detta skulle kunna vara att avtalet måste upprättas skriftligen eller att det måste finnas ett särskilt innehåll. Ett konsensualavtal är vanligen ett köpavtal. Jag ska köpa en dator. Ett vanligt konsensualavtal. Jag kan ingå i avtalet muntligen. Ska jag köpa en fastighet eller testamentera kan jag inte göra detta muntligen. Vid testamente måste jag ha vittnen för att det här avtalet eller den här rättshandlingen ska vara giltig. Anbud. Vi kommer ihåg det här. Viljeförklaringen. Vi kan likna anbud vid offert om det känns enklare. För att ett anbud ska föreligga så måste det finnas en avsikt att vilja ingå det här avtalet. Det innebär att om jag skulle säga undervisningssyfte. Om jag skulle erbjuda dig, Kalle, att köpa min dator. Ja, då har jag egentligen ingen avsikt att sälja min dator. Utan det är snarare ett exempel i undervisningen. Och detta här utgör ju såklart inget anbud. Vidare ska rättshandlingen, det vill säga anbudet, det ska vara korrekt utgivet. Detta innebär att anbudet ska komma adressaten till handa genom en behörig åtgärd. Vad innebär detta? Jo, att om jag vill lämna anbudet till min kollega Johan, då ska anbudet egentligen komma från mig eller om det är budet som jag anser lämpligt. Ett utskrivet anbud som blir stulet och lämnat till någon annan. Det har ju inte kommit mottagaren till hand genom en behörig åtgärd. Jag har inte lämnat det här anbudet till den parten som har fått det från tjuven. Det är inte att komma adressaten till hand genom en behörig åtgärd. Vidare ska anbudet rikta sig till en bestämd person eller en bestämd personkrets. I annat fall föreligger ett utbud. Mer om utbud på nästa slide. Detta innebär att om ett anbud ska föreligga så ska jag vilja ingå avtalet. Anbud ska vara korrekt utgivet och jag ska ge det till en person eller en viss personkrets. Det vill säga en grupp om 5 personer som sitter i ett rum så kan jag säga jag erbjuder här med att sälja min dator för 5000 kronor. Eller om jag riktar det till min kollega Johan. Vill du köpa min dator för 500 kronor? Nej, då har jag riktat det mot en bestämd person eller en bestämd personkrets. Om inte det föreligger så finns istället ett utbud. Utbud föreligger när viljeförklaringen riktar sig till en obestämd personkrets. Tänk exempelvis en annons på Blocket. Den här annonsen på Blocket, den riktar ju sig inte
till en person, utan till alla möjliga användare som surfar in på Blocket för att leta efter en annons. Vanligen så sker utbud i reklam eller annonsering exempelvis på Blocket. Utbud kan även komma till uttryck i form av prisvillkor som finns i en butik. Om jag går in i en elektronikbutik för att kolla på en TV, så står det att pris, kanske 5 000 kronor från TV. Det priset riktar sig inte till mig som står där och läser just nu. Det riktar sig till alla möjliga som kommer in i kunden och kommer in i butiken och tittar på den här TV. Alltså är det också ett utbud. Funktionen här är att utbud är inte bindande, till skillnad från anbud som är bindande. Varför är det så här? En orsak till att det är på detta sätt är ju för att vi kommer ihåg att jag var bunden till mitt anbud. Det vill säga, om jag får en accept som motsvarar mitt anbud, så är jag förpliktad att sälja min dator till den här personen. Tänk om jag lägger ut en annons på Blocket, jag har min dator och jag vill sälja den. Säg att 100 personer ser den här annonsen. Det hade varit orimligt att jag skulle vara bunden att sälja en dator till var och en av de här 100 personerna, eftersom jag bara har en dator. Därför föreligger ett utbud, vilket gör att jag inte är bunden till en sådan annons eller marknadsföring, eller när jag riktar en viljeförklaring till en obestämd personkrets. Löftesprincipen. Löftesprincipen är ytterligare en grundläggande princip inom svensk avtalsrätt. Den tar sikte på att anbud är bindande för den som lämnar anbudet under en viss tid. Den här tiden benämns acceptfristen. Detta handlar om att när jag har lämnat ett anbud, då är jag bunden till detta under en viss tid, och får jag en korrekt accept, ett korrekt svar, så är jag förpliktigad att företa den här rättshandlingen, att fullborda mitt anbud. Sedan anbudet är läst av mottagaren, så kan jag inte återkalla detta. Då uppstår bundenhet, så man kan inte ta tillbaka sitt lämnade anbud. Så om vi tittar, om jag skickar anbudet längst till vänster, mottar anbudet, men när motparten tar del av anbudet, då kan jag inte längre återkalla detta. Vad är acceptfristen? Jo, under acceptfristen är anbudsgivaren bunden till sitt anbud. Vi har 3 stycken acceptfrister i enlighet med avtalslagen. Den första är acceptfrist i enlighet med vad som föreskrivs i anbudet. Det vill säga, den som lämnar anbudet bestämmer själv betänketiden eller acceptfristens längd. Detta är giltigt så länge det framgår tydligt av anbudet. Vi skulle kunna skriva detta som: jag erbjuder att köpa min gräsklippare för 900 kronor. Jag vill ha svar senast den 10 december 2023. Då bestämmer jag själv acceptfristen. Jag kan själv bestämma acceptfristen såväl i ett skriftligt som ett muntligt anbud. Vid det fall anbudsgivaren inte bestämmer en acceptfrist, man kanske glömmer det, eller man skriver inte det bara, då gäller en så kallad legal acceptfrist. Den legala acceptfristen, som sagt, gäller om ingen acceptfrist framgår av anbudet. Den legala acceptfristen är ett annat ord för skälig tid. Då är jag bunden till mitt anbud under en betänketid som är skälig för mottagaren att betänka det här anbudet. Det kan vara olika. En penna för 100 kronor, kanske max en dag, medan en lastbil för 1,2 miljoner kanske vi pratar en vecka.
Om vi ger ett muntligt anbud och vi inte väljer att själva meddela en acceptfrist, då gäller ingen betänketid utan accepten måste meddelas omgående. Acceptfristen är omedelbar. Det vill säga att om jag frågar min kollega Johan, vill du köpa min gräsklippa? Då måste han svara omedelbart. Annars är jag inte längre bunden till anbudet. Den legala acceptfristens längd brukar bedömas utefter tiden det tar för anbudet att nå mottagaren av detta. Den skäliga betänketiden för att betänka om mottagaren ska ingå det här avtalet eller inte. Men också tid för accepten att komma tillbaka till anbudsgivaren. Accept kan förekomma i fyra olika former. Ren accept är när acceptgivaren accepterar anbudet. Om jag skulle fråga Johan, vill du köpa min gräsklippa för 900 kronor? Ja, det vill jag. Jag köper din gräsklippa för 900 kronor. Då har vi en ren accept. Oren accept, det är om acceptgivaren ändrar eller lägger till villkor i anbudet. Man kanske ändrar priset eller ändrar leveransvillkor. Jo, men jag kan köpa den här gräsklippan, men för 800 kronor. Då har jag ju ändrat någonting och då föreligger en oren accept. Vi kan ha en sen accept. Vi säger när acceptgivaren lämnar en accept efter det att acceptfristen gått ut. Acceptgivaren ska svara innan den 1 augusti, men svara den 15 augusti. Avslag helt enkelt när man säger nej, jag vill inte ingå det här avtalet. Så, den orena accepten framgår 6 paragrafen första stycket avtalslagen. Man lägger till något eller ändrar villkoren från det ursprungliga anbudet. Den orena accepten utgör ett nytt anbud som acceptgivaren blir bunden till. Den ursprungliga anbudsgivaren har då möjlighet att acceptera det nya anbudet eller förkasta det. Vi har här ett exempel som ni kan titta på själva. Sen accept. Framgår 4 paragrafen första stycket avtalslagen. Det föreligger när acceptgivaren svarar efter det att acceptfristen gått ut. Den sena accepten ses som ett nytt anbud. Det här med att oren och sen accept ses som ett nytt anbud, det innebär följande. Tänk att jag säger till Johan, vill du köpa min gräsklippa för 900 kronor? Johan svarar, jag köper gärna din gräsklippa, men för 800 kronor. Detta är ju en oren accept. Och den är Johan bunden till nu. Så att om jag väljer att säga, ja, jag accepterar det. Då är Johan förpliktigad att köpa min gräsklippare för 800 kronor. Vi har här ett exempel som ni kan titta på i lugn och ro. Avslag, det framgår 5 paragrafen. Kort och gott, man säger nej, jag vill inte ingå det här avtalet. Det kan ju hända att man skriver fel i sitt anbud. Man kan skriva fel datum, vanligast felaktigt pris. Det är föreskrivet i 32 paragrafen avtalslagen. Att den som avgivit en viljeförklaring, vilken i följd av felskrivning eller annat misstag och hans sida, fått annat innehåll än åsyftat varit, var icke bunden av viljeförklaringens innehåll, där den till vilken förklaringen är riktad insåg eller bort inse misstaget. Detta är då ett citat ur lagtext. Detta betyder att om inte motparten insåg eller borde insett att det rörde sig om ett fel, är anbudsgivaren ändå bunden. Så när är jag inte bunden till mitt förklaringsmisstag? Jo, det är om mottagaren borde förstått att det var fel.
Tänk att jag skriver i ett anbud. Vill du köpa min splitter nya BMW för 100 kronor? Då borde ju mottagaren inse att detta är ju felskrivet. Här saknas ju en massa nollor. Medan som jag skriver, vill du köpa min cola för 15 kronor? Men jag vill egentligen skrivit 16 kronor. Borde mottagaren insett att det var ett fel? Nej, då är jag bunden att sälja den här burken med läsk för 15 kronor. Vi har här ett exempel som ni kan titta på i lugn och ro. Vi har någonting som heter udda avtalsslut, det vill säga avtal kan komma till stånd trots att anbud och accept inte stämmer överens eller uttrycks så som vi har gått igenom nu. Det första är passivitet vid sen accept. Detta framgår av 4 § andra stycke avtalslagen. Det tar sikte på att om en part skickar in sin accept för sent, men tror att den är inne i tid, och den som mottagit accepten måste inse detta, så ska den som mottagit accepten reklamera detta inom skälig tid. Vad innebär detta då? Jo, om jag skickar iväg ett anbud. Vi kan ta Johan som exempel igen. Om jag skickar iväg ett anbud till Johan och jag säger, du ska svara mig senast den 1 september. Johan svarar mig den 2 september och skriver att ja, jag accepterar ditt anbud och jag har ju svarat inom den tiden du skrev, därför kommer jag hämta varorna i nästa vecka. Ja, det är ju en sen accept, han har svarat för sent. Men jag säger ju att Johan tror att han har svarat inom rätt tid. Då måste jag säga till Johan att du har svarat för sent, här föreligger inget anbud. Gör jag inte det, då blir jag bunden till den sena accepten. Samma sak gäller för en oren accept. När man tror att man lämnat en korrekt accept, fast den är felaktig, och jag som lämnar anbudet ursprungligen förstår att mottagaren tror att den har lämnat en ren accept, fast att den är oren. Då måste jag också säga ifrån att du har lämnat en accept, vilken är oren, för den stämmer inte överens med det ursprungliga anbudet och vi har därför inte ingått något avtal. Slutligen kan vi ingå ett avtal genom konkludent handlande. Det vill säga ett visst agerande som leder till ett avtal. Vi lämnar anbud och accept genom våra handlingar. Tänk att ni står i en matbutik. Säger ni till butiksbiträdet att jag lämnar anbud att köpa den här mjölken för 20 kronor. Varpå kassörskan säger, jag accepterar det här anbudet. Nej, man placerar mjölkpaketen på kassabandet. Den skannas in. Jag säger beloppet jag betalar, jag går ut därifrån. Jag behöver egentligen inte ha sagt ett ord. Ändock så har vi ingått ett avtal genom vårt handlande. Likaså skulle det kunna vara att jag behöver kanske inte acceptera någonting, utan jag kanske swishar direkt. Ja, då kan ju betalningen ses som en accept.